Wow! Jag gick livsstegen förra våren med hjälp av Olles bok som heter 12 steg för hopplösa och normalstörda. Och det är en gruppterapi i Katarinaförsamlingen. Helt fantastiskt. Jag är jättetacksam till Olle Karlsson för att jag har varit en sån som har klarat mig själv hela livet. Min dotter sa till mig en gång att mamma, vet du, det finns inte en enda människa i hela världen som klarar sig själv. Och det fick mig att tänka lite. Och det var en massa saker som hade hänt i mitt liv, så att jag var så under isen och så kom jag i kontakt med detta. Så det här var helt fantastiskt att i grupp öppna upp sig och dessutom skriva sin livsberättelse som ingår i det här programmet. Wow, vilken ära! Vill du läsa det som står här också? Årets bok. Årets bok, Olle Karlsson. Och årets bok just idag, 365 tankar för sinnesro, med prästen och författaren Olle Karlsson, är en bok att dagligen läsa en sida ur. Genom att självreflektera över de tankar som skrivs så kan dagen börja på ett självbejakande sätt i både sinnesro och hjärtfrid. Jag läser den varje dag. Ja. Du ska få ett hjärta här också. Och ge. Och de här